kanske går inte att visa. Ska det gå helt med det så det är så för enkelt. Ja, det är enkelt. Drar du på den? Nej, låt dem här. Ska du hålla kvar eller? Släppa inte dörrarna. Så nu kan bara kyla. Ja, men det är du. Jaha. Joker, ja men det var nästan så det där. Vad ska du vara hem hjärta? Det får vara. Ja, det har varit en svinruta. Jag var här och fortfarande och kramat ut. Det är bara otrevligt faktiskt. Det gör ju Jonas Gardell då. Mats Brunhöger vill man inte ha den här sidan varje dag. Du fladdrar lite när svingarna ut. Vad har du ätit? Va? Vad har du ätit? köpa en ny bil.
antagligen sen ska ju mätningen med, och är redan gjort. Och så man liksom lösa på minnet. Men har du... Det är ju inte rätt. Ja, det är ju kört. Det känner man.
återigen. Ja. Det är nog bra nu. Ja, nu får de jävla robba. Men det är Vi nog där... Jag vet inte, det är nog bara det som var med. Men